Och på förarsammanträdet före, när tävlingsledaren gick igenom olika bestämmelser, så säger han då att ja, så är det specialfunktioner och där får ni inte sätta ut fötterna för då får ni prickar. Då står det en gubbe bakom mig, förmodligen en speedwayförare, så säger vad säger du, så han, vad är det för en jävla tävling, får vi inte sätta ut fötterna? Men jag vågar inte vända mig om och titta vad det var förrän jag vet fortfarande inte vem det var. Hallå, dags för ett nytt avsnitt av Motornörd. Idag befinner jag mig i Falköping på Motorcykelmuseet. Eller idag, 2022 rättare sagt. Det jag inte visste då var att jag skulle vara en av de sista personerna som besökte det här museet. Idag finns tyvärr inte museet kvar. Motorcyklarna har sålts vidare, men historierna finns kvar på film. Så nu ska vi få träffa ägaren Lennart. Vi är på Motorcykelmuseet i Falköping. Det var jag med och startade 1995. Då var vi 5 killar som startade. Och det var ju delvis gamla tävlingskamrater och delvis de som bara var intresserade av motorcyklar. Jag var då just pensionär och de andra var på väg att bli pensionärer. Så att vi hade ju tid för detta. När vi startade hade vi 60 motorcyklar. När vi passerade 130 så slutade vi att räkna. Men sen har det hänt en hel del under årens lopp. De andra pojkarna har ju lämnat jordelivet och i vissa fall har jag köpt loss cyklarna ifrån änkor och familjen. Och i vissa fall har jag inte haft råd med det utan då har de fått gå vidare. Men som det är idag så äger jag faktiskt allt sammans. Jag började redan som 16-åring. Jag körde då på den tiden tillförlitlighetstävling. Det är det som heter enduro idag. Jag körde Sveriges första trailtävling. Men då sa vi trial. Den gick i Onsala den 1 november 1953. Ja, jag började ju då tidigt och jag slutade tidigt också. För på min tid så var man ju inte specialiserad, man åkte allting. Som en sa med samma cykel, men det var det ju inte naturligtvis. Men motocross kunde man ju köra med endurocykeln. Men speedway var ju en sak och långbana, alltså det vi kallar 1000 meters, det var ju en annan sak och motocross var ju en tredje. Så jag hade ju olika cyklar. Det här är en Apollo Motorett och det är en märklig sak. Det var nämligen på det viset att Apollo-fabriken i Värnamo, de var väldigt innovativa. De hade fina konstruktioner och de låg lite före med allting. Men omkring 1950 så var det på det viset att sjuksköterskor och hemsystrar och den kategorin av flickor och kvinnor nere i Småland fick cykla emellan gårdarna. Och då tyckte Apollo-ledningen att man skulle göra en motorcykel som var anpassad till dessa damer. De var ju inte klädda i overall, de var ju klädda med sjuksköterskekläder. Så motorcykeln fick ju vara anpassad därefter. Och så gjorde man denna då Apollo Motorett. Helt inbyggd, ingen vanlig gashandtag. Man räknar med att det klarar inte kvinnorna. Utan det är en liten pinne som man bara kan ställa här. Och när man har hittat den läget där man tyckte att man klarar cykeln så fick den stå där. Och så cyklar man igång den. Och fick man stopp, typ loppa på stiftet och sånt där var ju vanligt på den tiden. Då räknar man inte med att damerna skulle kunna byta tändstift utan då drog man in detta handtaget. Så här. Så hade man kopplat bort motorn och så kunde man cykla hem. Men 1952 i Sverige så kom mopedlagen. Mopedlagen sa högst 50 kubik, högst 0,8 hästkrafter, ingen skatt, ingen försäkring, ingenting. Så de här flickorna köpte naturligtvis en moppe istället. Så trots att den här Apollo Motorett var helt perfekt tänkt så blev det en flopp. Denna cykel blev jag erbjuden. Jag har en moped hemma i källaren, så sa han. Men nu har jag kollat, det är ingen moped, det är en motorcykel. Är du intresserad, sa han. Allt detta på telefon. Ja, sa jag, det kan jag väl vara.
Vad heter den och vad kostar den? Ja, det står Apollo på den, sa han. Ja, sa jag. Då vet jag, det är en motorcykel som är gjord i Värnamo. Och vad kostar den? När du får den, sa han. Jag får den? Nej, du får den, sa han. Men du får komma och hämta den. Ja, sa jag, det gör jag ju gärna. Var bor du? Jag bor i Bandhagen, sa han. Det var ju inte närmsta vägen. Men min fru hade en gammal faster i Bandhagen, så jag tänkte nu kan vi åka upp och hälsa på faster Ingrid och så kan jag passa på att ta en motorcykel med mig hem. Så vi åkte upp och killen bjöd ner oss i källaren och där står denna cykel. Och jag blev ju helt fascinerad, den var ju i nyskick. Och så säger jag till honom, vad har den för historia? Och då såg han nästan lite förlägen ut. Och så säger han, ja du förstår, så han, min mamma hade så svårt att gå upp på morgnarna. Missade bussen nästan varje dag, kom för sent till jobbet. Och hennes chef, han tog illa vid sig vid detta, så han säger, Britta, du måste komma i tid. Och så försökte pojkens mamma att skärpa sig. Och så missade bussen igen. Och då säger chefen, nu är det sista chansen, Britta. Är du inte i tid så köper jag en motorcykel till dig, sen skiter jag i när bussen går. Du ska vara här 9:00. Och så berättar pojken och sen åkte mor på den 2 gånger och sen gick hon upp i tid. Här är någonting som är unikt. Den heter Tyfon och det var efter kriget så var det någon firma nere i Göteborg som beställde utav Folke Mannerstedt, den kände civilingenjören, att han skulle konstruera och rita en motorcykel som de kunde bygga. Och då blev det denna, Tyfon, med en mycket märklig motor. Cylindern var gjuten i ett stycke med topplock. Det var i och för sig inte så märkligt. Det var flera som hade haft det tidigare. Men den här motorn, den blev totalt misslyckad. För den hade 2 dragstänger och dragstänger, det är ju när inte cylindern har cylinderfotsmuttrar utan att det är en bult som går rätt genom topplock ända ner i vevhuset. Men den var välkonstruerad så den hade bara 2 sådana dragstänger. Den borde haft åtminstone 3 men helst 4. Så drog man dem det minsta lilla ojämnt så skar kolven. Och den motorn kom att heta Campus. Detta är 1950 års modell. Den var så dålig så att när motorn skar för 3:e gången under garantitiden så bytte man motor och satte i en Sundab. Året efter så kom det en Sundab-motor i den gamla ramen, men det blev inte bra det heller. Så ytterligare 1 år senare så var det en hel Sundab fast man satte ett Tyfonmärke på tanken. Och sen var den sagan all. Jag skulle vilja veta lite mer om den här Douglas, eftersom det heter ju Douglas. Jo, då är det på det viset så att första gången jag fick överhuvudtaget läsa om en Douglas, det var 1952 när Technos förlag gav ut sin stora tjocka bok som hette MC-reparationer. Först var det lite allmänt i boken om reparation av motorcykelmotorer och sedan var det för varje märke en liten historik. Och när man kom till Douglas så stod det samtliga modeller har bakhjulsfjädring utom modell Competition. Och det tyckte jag då var väldigt märkligt. För Competition för mig, egentligen betyder ju tävling, men för mig var det en crosscykel. AIS Competition, Matchless Competition, det var ju crosscyklar. Och då tänkte jag, hur fasen kan man göra en motorcykel för motocross utan bakhjulsfjädring? Men Competition var ju inte det. Det var ju tävlingsmaskin. Och den gjordes för att köra trial och tillförlitlighetstävlingar som vi sa i Sverige och så vidare. Jag hade aldrig sett någon i verkligheten. Men när vi skulle starta museet här då 1991 så en av mina kollegor då, Eskil Sandén, ansåg att vi skulle ha en Velocette. Och det hade han flera stycken, men han ville inte låna ut någon till museet. Men han hade ett par kompisar nere utanför Ulricehamn som hade snickerifabrik. Och då blev det, vi pratade om snickarpojkarna. Och han hade gjort upp med dem att vi skulle få låna ett par Velocette. Så vi tar släpkärra och åker ner dit till deras fabrik. Och de hade samtidigt ett litet museum med egna cyklar.
Och för första gången i mitt liv fick jag se en Douglas Competition. Och så satt vi ner och pratade. Och så säger de, ja, vi är gamla nu. Vi har börjat att sälja av lite i vår samling. Ja, ska den säljas så måste ni komma ihåg att jag är mycket intresserad köpare. Och de sa priset. Och jag sa, okej, jag tar den. Kan jag komma imorgon och hämta den? Ja, det kan du göra, sa de. Men den var inte riktigt original. För original ska vara ett siamesrör, alltså att 2 rör går ihop till ett. Men den var ombyggd, så den hade ett rör på varje sida upplagt med varsin ljuddämpare. Och jag trodde ju i min enfald att det skulle vara lätt att hitta ett sånt rör. Så när jag var i England på Classic Bike Show så hade Douglas, det är ju alla i princip motorcykelklubbar har sina stånd där och marknadsför sig. Och även Douglasklubben i England. Och jag gick fram till farbrorn som satt där. Och så säger jag, Douglas Competition, känner du till den? Ja, sa han. Hur många gjorde de? Och så säger han, har du en, sa han. Ja, så det har jag. Du ska vara rädd om den, sa han. De har gjort 12. Oj! Oj, så jag. Är det verkligen sant? Ja, sa han. Jag har fabrikspapperna, jag har ramnummer på samtliga. De har gjort 12 stycken. Jag kommer ju aldrig i mitt liv hitta ett sånt avgasrör. Men verkligheten är värre än dikten. Helt plötsligt så ringer det en kille till mig ifrån MCHK i Stockholm. Han höll på med en artikel om 50-talets 125-kubikare. Kom den vanliga frågan, har du något nytt på museet? Ja, sa jag, en Douglas Competition. Oj, säger han, det har jag skrotat den. Vad säger du, så? Har du skrotat en Douglas Competition? Då visste jag ju att antalet tillverkade var 12. Ja, sa han, men det var på 50-talet. Har du möjligen kvar någonting? Ja, sa han, jag har avgasröret, det ligger på vinden. Jag trodde att han drev med mig. Men det var på det viset. Och jag säger, vad kostar det? Kostar, sa han, du kan betala frakten. Och så skickar han ner det och jag betalar frakten. Nu är den komplett. Du här hittade en rysk motorcykel. Ja, det är det. Och det är lite märkligt med den. För att Big Bengt på High Chaparral hade ju en hel del cyklar. Jag blev rätt så god vän med Big Bengt. Det var en trevlig man. Och vid något tillfälle när jag var inne där, det är det gamla museet, det som sedermera brann då, så står denna cykel där. Och jag tyckte ju att det var då en vanlig DKV. Motorn såg ut som en DKV. Sen var det då teleskopgaffel på den. Och det var lite andra konstigheter. Så jag frågade Big Bengt, vad är det här för någonting? Ja, sa han, det är något hembygge, sa han. Och sen blev det inte mer snack om det. Vid första tillfället så läste jag att det stod muck på tanken. Och då tänkte jag, det kanske är en sån där skojcykel som killarna när de muckade från det militära hade haft. För det kunde ju stå muck på en bil och det kunde vara... Och det hade jag ju läst då, muck. Och jag trodde det är väl ett svenskt hembygge, som Big Bengt sa. Men nästa gång jag kom ner till Chaparral så råkade jag ta handen och stryka på bensintanken. Då visar sig det där muck, det är präglat in i plåten. Det är inget skojbygge. Och då försökte jag i min litteratur att läsa vad det var, jag kunde aldrig hitta den. Så jag tänkte, det här måste vara en jätteraritet. Jag åker över till Big Bengt och köper mucken. Och så sa jag, nu ska jag köpa en cykel av dig. Ja, sa han, vad ska du ha för den? Jag ska ha en med DKV-motor, sa. Ja, det har du här, sa han. Men han kunde inte så mycket, så han kunde peka på en Husqvarna. Här har du en, sa han. Nej, så det är ju en Husqvarna-motor. Jag vill ha en med DKV. Jag vill inte säga att det var en raritet. Här är en, sa jag, den skulle jag kunna tänka mig. Ja, sa Bengt, den kan du köpa. Ja, vad kostar den? 15 000, sa han. Nej, men nu är du galen, sa jag, Bengt. 15 000? För en sån här? Ja, vad bjuder du då, sa han. Hälften, sa jag. Ja, sa han då. Går det så går det. Så jag tog upp pengar och betalade. Och sen så rullade vi ut cykeln och så tog jag hem den till Skövde. Då fick jag fram att 1939, när DKV-fabriken
gjorde cyklar till tyska armén. Det var de cyklarna som ryssarna hade kopierat. Och därför är detta en ryskbyggd DKV i det gamla första utförandet. Muck som det står på den, det uttalar man ju inte på det sättet som det ser ut. Så jag fick fram att Muck, det var egentligen Minsk. Mycket ovanlig i västvärlden. Men förmodligen massfabricerad i Ryssland. Jag säger förmodligen för jag vet inte. Nu hade jag tänkt vi skulle prata lite om dessa cyklar, Indian Brave. Och för många är det helt okänt. Men Indian och Harley, det var ju de stora märkena i USA. Efter kriget, när motorcykelintresset fick ge vika för bilarna. Harley levde vidare. De hade det gott med kontrakt med polisen och så vidare. Men Indian hade det svårare. Och 1953 så var Indian färdiga för konkurs. Men då var det en engelsk industrimagnat vars företag hette Brockhaus. Han blev intresserad av detta här. Han köpte Indian-fabriken som inte var mycket att ha. Det var ju utslitna maskiner och allting. Men han blev ägare till hela det amerikanska återförsäljarnätet i kontrakt. Så han fick för sig, jag gör en motorcykel i England på någon av mina fabriker och så exporterar vi dem till USA och så kan vi konkurrera med Harley. Det blev då en Indian Brave, 250 kubik sidventilare. Lätt att kicka igång, batteritändning, inga bakslag. Man tryckte ner kicken så startade motorn och sen ställde tändningen om sig och så var det lätt att köra. 1953, precis när han hade köpt den, så kom den första motorcykeln ut. Och det var ju en stelben som vi säger utan bakhjulsfjädring men det var teleskopgaffel fram. 250 kubik sidventilmotor. Året efter hade han moderniserat den så tillvida att han fick bakhjulsfjädring. Men det var ingen bra cykel. Det sålde dåligt. Men den här mannen, han var ju smart affärsman så han kom på det att tävlingar, det ger reklam. Men vad gör jag med en dålig motorcykel? Den kan ju aldrig vinna en tävling. Jo, han anställde en engelsk fotomodell som kunde köra motorcykel. Och så gör han 2 stycken, det vi idag kallar endurocyklar. Hon vann ju aldrig någon tävling. Jag vet inte ens om hon kom i mål. Men före tävlingarna, när hon satt där och kunde posera och charma journalisterna, så hade hon gjort ett gott jobb. Och så levde man 1 år till, sen var det slut. Och en av de 2 cyklar som gjordes åt den här skönheten har jag här på museet. Oj! Och det är nummer 3 i raden här. När jag hade fått tag i den första cykeln som var komplett, en 54 med bakhjulsfjädring och dubbelsadel. Men så fick jag tag i vraket om 53an och skulle renovera den. Men då var ju det kris att få tag i reservdelar. Jag sökte, annonsera i de svenska tidningarna. Indian Brave, alltså i rubriken önskar köpa. Indian Brave, nya begagnade delar, allt av största intresse. Jag fick aldrig ett svar. Jag körde den där annonskampanjen flera tillfällen och det gav ingenting. Men så helt plötsligt en dag så ringer det i telefon och då var det en skåning som säger på sin härliga skånska: du söker delar till en Indian Brave, vad söker du? Och jag säger naturligtvis motfrågan, vad har du? Varpå han säger, jag har nästan allting. Jag köpte hela lagret när den svenska generalagenten gick i konkurs i mitten på 50-talet. Min motfråga, säljer du allt eller säljer du styckevis? På sin härliga skånska, du kan köpa hela skiten för jag är gammal. Köpte hela partiet och sen blev det då fantastiska renoveringar. Detta är en DKV efter kriget. Den stora motorcykelutställningen var ju då i Frankfurt. Och när Frankfurtsalongen var och journalisterna hade varit där så skriver de att ja, nästan alla märken
kom med nyheter. Men DKV hade inget nytt, det var det gamla vanliga. Men månaden efter i Milano, den största motorcykelutställningen i Europa efter kriget, det kom DKV med en pangnyhet. En 125 kubikare med batteritändning, tändningslås i tanken, bakhjulsfjädring, men med den gamla gaffeln, dock med spiralfjäder istället för gummi. Så detta är en jätteraritet egentligen. Jag visste inte så mycket om den, men när jag fick se denna cykeln, det var på en veteranmarknad, var ju vid Scania-rinken ifrån början. Men sen flyttade den till ett regemente lite västerut. Och på lördagen var det en kille med en stor skåpbil som hade lyft av lite cyklar och bland annat denna cykel. Han hade köpt den på en marknad i Italien och tagit hem den till Sverige och låtit registrera den så den har svenska registreringsplåtar. Jag var ju intresserad av cykeln med bakhjulsfjädring och jag förstod att jag hade ju sett den någonstans. Jag har samlat på mig väldigt mycket litteratur under årens lopp. Och jag hade ju en hel del om DKV. Och jag bläddrade igenom, men nej. Bland annat så här tjocka biblar om DKVs hela produktion. Nej, fanns inte med. Och jag satt och bara fundera. Jag vet att jag har sett den. Så helt plötsligt slog det mig. På en bokrea i England hade jag köpt en bok på engelska som heter German Motorcycle. Och när jag bläddrade där så var det bild på denna cykel där den står på en utställning i Milano och snurrar på ett podium. Då visste jag, det var rätt, där är den. Den blev aldrig serietillverkad, det var några sådana här provexemplar bara. DKW. Och DKW, det var en dansk som var verksam i Tyskland. Och han fick för sig att han skulle göra efter första världskriget en lastbil som drevs med ånga. Och han lät registrera DKW och det står för Dampkraftwagen, alltså ångbil på tyska. Men det blev aldrig någon ångbil. Det blev istället en liten leksaksmotor som pojkarna kunde sätta med på köksbordet med bensin och köra. Och då blev det des Knabens Wunsch, pojkarnas önskan. Så hade han en kompis som sa, om du gör denna motor lite större så kan den driva en cykel. Och då går vi ut här. Då är det denna. Och då blev det Die kleine Wunder, det lilla undret, DKW. Och var har du hittat den där någonstans? I Skara. Inte långt härifrån. Och sen då när han hade gjort denna, då började han att tjäna pengar. Och sen blev det bilar och motorcyklar, eller motorcyklar och bilar. Denna cykel, den heter Kron Visser. Visser, det var en fabrik i USA som gjorde i princip hela cyklar. Och det finns här på en gammal skylt. Ja, den är nytillverkad skylten, men här har du. Men man kunde också köpa ett motorpaket löst som bestod av motor med avgasrör och ljuddämpare. Och Kron i Vansbro i Sverige, de gjorde ju cyklar och mopeder. Men de fick för sig att de skulle göra en lite häftigare motorcykelmoped 1948. Så de köpte hem 3 stycken sådana satser med motor och ljuddämpare och lite tillbehör som man kunde sätta på en cykel. Och så byggde de en cykel och lät registrera. Och det är en utav dem. Och jag tror det byggdes 3 cyklar. Det kan naturligtvis ha varit 4-5. Det kan ha varit 2. Jag vet inte riktigt säkert.
För det finns ingen levande som kommer ihåg riktigt, det finns ingen dokumentation på det. Men detta är i alla fall en av de originalcyklar som han gjorde. Och den har varit registrerad i Sverige, så jag har gamla registreringspapper på denna. Och den motorn är på 147 kubik. Så det var alltså ingen lättviktare. Det var ju på 98 kubik då. Ja, nu hann vi tyvärr inte mer. Och något mer kommer det inte bli heller. För Lennart har avvecklat verksamheten. Museet finns inte kvar. Och motorcyklarna har blivit sålda på auktion över hela världen. Så nu står de hos andra samlare. Och så är det. Livet går vidare. Visser, det var en fabrik i USA. Tusen tack för att du tog dig tid. Tack ska du ha själv, det var trevligt att träffa dig och att du var här. Ja. Hej då, hej hej.